Vi har hamnat ute på savannen någonstans. Förmodligen är vi fortfarande kvar på IFA-mässan. Vi är hos Western Digital som visar upp en riktigt cool portabel hårddisk. Den är trådlös med wifi givetvis och du kan koppla upp till 8 enheter samtidigt och spara all information till den här. Så samtidigt som du går runt och filmar kan du ha den här liggande i din ficka eller väska så sparas allting här. Du kan sen streama materialet till en tv eller surfplatta eller vad du nu vill. Så att det här är riktigt coolt och det finns till storlekarna från 0,5 till 2 terabyte. Den här vill vi lägga vantarna på kan vi säga.